Alltså vad jag ska göra här. Jag ska ta semester en dag. Det här ska vi kläta in dig med. Nej. Jag vill förstå inte varför jag ska göra det. Kristina tyckte jag skulle sätta på mig en kort kjol, en hjälm och göra det här. Bara göra det liksom. Ja. Nu det är lätt för henne att säga. Bara göra. Andra får sitta på stränder i Thailand med paraplydrinkar. Och jag hamnar i sådana här situationer gång på gång på gång. Jag ser mig framför hur du kommer att och så kommer du skratta hela vägen ner. Nej, alltså det kommer jag inte att göra. Jag kommer vara helt förskräckt. Då kommer vara jättearg på Eriksson. Jättearg. Nu kommer inte vara arg på mig. Som har lurat mig. Sorry. Oj, jag har en muskel där. Du vet. Jag har känt att jag har lite muskler faktiskt. Vad härligt. Kom, Kossi. Vi ska in i ett förråd och välja ut hjälm och sånt. Vilket ställe. Där sitter du. Ohoho. Okej, vi ska hitta en stor våtdräkt. Där, liten. Inte den. Slip and slide. Jag försökte hitta något annat att inte se mig för. Det var en fågel som hade flygit in här som jag tyckte jag kunde engagera mig i ett tag. För att avleda Eriks enorma intresse för det här. Du tror du gör mig en tjänst helt enkelt. Ja. Ja okej, okay, jag längtar till jobbet där ett tag. Där. Men jag åtminstone vet vart det leder, vad jag har för mål med. Men så trodde jag skulle få åka i klänning. Åka i kläder. Jag trodde faktiskt att jag skulle slippa åka. Det är snarare så. Va? Nu kommer jag ut ur en lada i Lindesberg. Ja, jag trodde jag skulle ha en lugn och skön midsommar. Men med Erik får man ju aldrig lugn och ro. Jag längtar efter att du flyttar hemifrån faktiskt. Även om du har faktiskt gjort det på något sätt. Alltså. Men kanske kan få någon annan att tjata på. Gud alltså vad du tjatar på mig. Jag måste igång vattnet. Ja, vi går bara upp och känner lite då. Oj vad kallt. Det är ganska halt här. Ja, man ska ju få fart. Vad är det handlat med någonting? Nej, det här är ju bara... Det är jättehårt. Ja, det är såpa på den lite grann. Aha. Kan du inte filma omgivningen? Oh, jävlar vad halt. Det är jättehalt Erik. Det är snorhalt. Hur högt är det här? Det här är max 3 meter. Det är jättehögt Erik. Det ser mycket lägre ut än andra. Va? Ja, alltså mamma, du kommer inte tänka på höjden när du åker. Nej, jag kommer inte våga här Erik. Det är fläskigt. Men mamma. Nej, men ärligt talat. Det går upp lite. Det är 3 meter där. Va? Jag är en gammal och ensam kvinna. Ja. Man kan ju inte välja var man startar ifrån. Jo, vi har ett rep. Hur då ett rep? Man behöver inte starta högst uppifrån. Det spelar ju liksom ingen roll. För tusan vad läskigt. Här är den stora kicken. Herregud alltså. Ja, men Erik, fattar du att det här vill jag ju inte vara med om. Nej, men du ska inte starta härifrån. Ja, det spelar ju ingen roll Erik. Det är lika jävla läskigt ändå. Va? Det är avslutet där. Nej, du får inte tänka. Nej. Du får inte tänka på det. Okej, jag börjar blöta ner. Nej, sluta. Du måste få fart. Så. Okej, vi går ner. Jag är inte särskilt road av det här, Erik. Va? Jag tycker inte det ska bli kul. Jo. Nej. Jag behöver inte bevisa något. Står inte hur det här ska gå. Nej, men, vänta mamma. Jag vågar inte gå ner för det här. Va? Du vågar inte gå ner? Nej. Alltså jag vet det tusan Erik. Jag tror inte jag kommer klara det här. Alltså jag kommer inte klara det här. Jo. Nej. Det är bara att hålla i. Jag kan gå hela vägen. Jag kan gå hela vägen. Det här ser ju bra ut. Det här ska vi kläta in dig med. Nej. Perfekt. Okej, det här blir perfekt, säger Oskar. Vi kör härifrån. Okay. Ja, men jag har inte ens bestämt mig för om jag vill det här. Nej, men vi gör i ordning för att köra. Ta fram kameran då. Nej, men det är inte säkert jag åker. Men
vad är det jag ska göra? Okej, alla beredda? Nej, men jag vet inte om jag vågar. Liksom. Är du beredd, Isak? Nej, men jag vill inte, Erik. Redo? Ja. Men jag vill inte. Hur många meter är det där? Nej, det är inte många. Det är lite svårt att få tänka. Det kommer vara jättelugnt. Och tänk på att du ska landa på fötterna. Okej, okay, lite mer vatten. Mer vatten? Och nu måste du hoppa över. Varför måste du hoppa över? Du ska ju åka ner. Men gud vad läskigt det här är. Jag alltså, står... Det här var det vidrigaste jag har varit med om. Så jädra snyggt, Ingrid! Shit! Jag gjorde det! Så jävla fett! Oh. High five! Så jävla cool! Var det roligt? Ja, det var ganska kul! Så jävla cool! Jag gjorde det! Det kom in vatten i näsan. Hur kändes det då? Det var jättekul. Nej, alltså det räcker. Jag sa ju det! Tack Erik att du tvingar mig som det där, till det här. Varsågod! Då ses vi det till nästa gång! Precis. Då blir det ännu värre. Vad tror du blir nästa avsnitt om? Ja, då åker jag kanske ända uppifrån. Nej, då kommer jag faktiskt komma hit vältränad och kommer slå ut er allihopa. Jag gjorde det. Gud vad stolt jag är. Ja, det ska du vara. Få en high five. Åka den här. Ja, det kanske är 60-årig. Du har rekordet här, Inge. Ja, men gud vad roligt. Du kan ju fråga dem om de vill lägga ut den. Ja. Vi kan få hit gamla människor. Ja, men det tror jag. Det är inga problem. Har man testat halvvägs där så det kan vara snart. Det var inte farten utan det var landningen som var värst. Det kan vi gå och käka tacos. Vi firar med tacos, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Det är Ingrids insats. Jag brukar få dricka vin, men det får man inte göra här. Nej. Det är socker i, så det får jag heller inte dricka med den anledningen. Ja, det här är belöningen för att jag vågar hoppa. Visst är det skönt? Ja, jätteskönt. Vad har jag gjort med mitt liv, kan man fråga sig. Nej, men just nu så känns det som att jag jobbar för mycket. Och du ska börja göra sådana här saker mer, eller? Ja, nej men absolut, ja. Absolut. Ja, vill jag fler saker. Det här mår man jättebra av. Bara simma i vatten. Nu har jag ju våtdräkt på mig, så här är ju ingenting. Men säger jag bara minsta lilla grej jag säger till Erik så blir det tjat tills jag har gjort det. Åh, vad skönt. Ja, men alltså övervinna rädslor, det är väl lite coolt. Men också på saker som man vill göra. Inte saker bara för att övervinna rädslor. Men om man tycker att man vill göra någonting så ska rädslan... Det ska inte hindra att jag vågar inte, jag har aldrig gjort det här förut. Men nu vet jag inte vad jag ska göra. Kanske ska jag vandra ensam i fjällen, kanske kan vara en sån sak. Med mina nya sidenlakan. Ja, de var faktiskt jättesköna. Ja, du fick ju ett par också. Jag vet inte om Oskar uppskattade det, tror du det? Jo, det tror jag. Va? Jo, det tror jag. För annars tar jag tillbaka dem. Åh, hej då. Hej då. Hej då.